fantasia. É no coração quando a boca de luar. Demora que ninguém não faça nada. Hoje fico tonto com as manos vacias. É no coração quando a boca de luar. Som inte är med. Tre stycken. Publiken, är ni beredda? Ja! Perfekt. Jag ska få. Nu gör vi så här. Nu blir det signalen, va? Då klappar vi varenda gång. Varenda gång jag går och tar en tugga. Okej. Okay. Oh, nu kör vi då. Jag ska ta bort fram. Ändra luften! Det var visst ett bebis där, förlåt. Så backar ni lite. Så går du och ställer dig jämte Alice. Så står ni nära. Och säger smile. Annie. Vad tycker du om utbudet vad gäller musik och kultur i Växjö för ungdomarna? Ja, vad tycker jag om det? Det är ju mest massa lokalband och sådär ju. Men ja, det finns mycket bra där också. Är det något du saknar? José Soracha är jävligt bra, men han är ju borta på festivalen nu där. Så. Och där har du inte varit? Nej. Jag ville se detta, så jag struntade det. Freestyle-skit.